Hur är en kvick lunch? Var det någon russin i det? Jag tror jag har russin i båten. I botten? I båten. Ja, det har jag också. Jag åker bara inte öppna kapellet. Terrängen är fylld av ätande och kissande maratondeltagare. Det är den första som är klar då. Kornåmossa stärker sig med chokladmjölk från Norrmejerierna och massa nötter och frön. Och så har vi såklart marabomjölk och choklad. Cool det här hörni. Fantastisk mara. Fantastisk miljö. Så här, väldigt fint om. Förstår ni hur liksom samma börjar här nere alltså. Upp. Mm.